Yo allihopa! Vi bara hälsa att vi kör lite livestream ikväll på twitch.tv/krimsor. Vi spelar lite Star Stable, kanske lite andra spel, men vet vad det blir. Och jag har fått en utmaning också. Emily ska sminka mig live på streamen. Det får ni inte missa. Twitch.tv/krimsor. Missa inte. Klockan 9. Ungefär säkert, jag vet inte när det startar, men håll koll ungefär vid 9-tiden så är den säkert igång då. Missa inte.